Välkomna alla små och alla stora till Barnens Katedrals adventskalender som vill bidra till att sprida hopp och ljus i en mörk tid. Med lek och allvar, sång och musik är vi tillsammans i adventstid i väntan på att få fira Jesusbarnet, att få fira jul. Häng med och öppna dagens lucka! Nu har vi öppnat en musik- och rytmiklucka. Det är dags att sjunga och kanske till och med dansa lite. Är ni med på det? Ja! Och det hjälper ni oss med, va? Ja! Om det är så att man inte kan sången, då hakar man på så gott det går. Och så passar ni på att dansa där hemma också, för det behöver vi göra. Vi behöver röra på oss och vi behöver sjunga, för då mår vi bra. Är ni med då? Vi går fram och fram.
Bidra gärna med en gåva till Svenska kyrkans internationella arbete. Julinsamlingen som i år heter Bryt en tradition. Tvångsäktenskap och andra övergrepp krossar drömmar för flickor. Det är hög tid att bryta såna här traditioner. Var med i kampen för alla flickors rätt till ett värdigt liv. Swisha din gåva.